Du har alltså bestämt dig att förlänga med Storvreta. Kan du berätta liksom resonemanget bakom? Precis, jag har förlängt 3 år med Storvreta nu. Och det som ligger bakom är väl egentligen de förutsättningarna man får av att spela här och kunna vinna titlar och utvecklas. Och sen även hur man trivs i laget och föreningen, att allt är top notch. Det ryktas ju om att flera klubbar har ryckt i dig. Ja, det är några andra klubbar som har hört av sig, men Storvreta har varit det som är spåret. Vilka höjdpunkter har du från tiden i Storvreta så här långt? Det är svårt att inte säga de 3 gulden jag har vunnit här. Och då framförallt första SM-guldet är väl lite extra speciellt, men även första hemmamatchen i IFU var väldigt häftig att göra. Hur ser du på din utveckling sen du kom till Storvreta? Men det har gått jättemycket framåt varje år egentligen. Jag spelar mer och mer och i år har jag väl startat nästan alla matcher. Så det känns jättebra. Du hade en väldigt stark start till säsongen. Kan du berätta lite? Ja, det gick väldigt bra. Fick mycket förtroende och hittade bra kemi med Jimmy framförallt som jag spelar mycket med då. Och det kändes jättebra, det var jätteroligt. Hur viktigt är det med självförtroende för dig när du spelar? Det är såklart att det är jätteviktigt att är man i ett bra flow, du vågar göra mer grejer på planen och vågar göra det lilla extra som att utmana och ta skott kanske där man inte brukar göra det. Så det är jätteviktigt. Sen hade du en period där du inte spelade så mycket. Hur är det liksom att vara på sidan under matcherna? Nej, men det är klart att det inte är det roligaste, men vi är många i laget och många som gör det bra. Man vet att alla som spelar sliter för klubbmärket och för laget, så då får man ta sin roll därifrån och bidra så mycket man kan. Du är ganska lugn utanför plan, men på plan hamnar du lätt i tilltrasslade situationer framför mål och i hörn och sådär. Vad beror det på? Jag gillar att vara med i mycket dueller och riva och slita. Vad jobbigt för motståndarna, det är väl det jag tycker är roligast på planen. Så då kan jag istället ta och ha en lugnare sida vid sidan av. Du kommer ju från Västerås men har flyttat till Uppsala. Hur har det varit? Det har varit jättebra. Jag trivs väldigt bra i staden. Lagom stor och jättebra. Mycket att göra. Samtidigt så pluggar du ju i Västerås. Kan du berätta lite? Precis. Jag hade ju påbörjat min utbildning där innan jag flyttade hit till Storvreta. Så jag har haft som mål att göra klart den. Och nu har jag väl 3 månader kvar på den ungefär. Så efter det så är det fullt Uppsala som gäller. Vad är det för utbildning du går? Jag har gått ekonomprogrammet på Mälardalens högskola. Hur ser du på tiden efter innebandyn? Det är svårt, men jag har en bra utbildning nu så jag hoppas väl att kunna jobba med någonting inom det. Jobbar du med några personliga målsättningar inom innebandyn? Det har ju pratats lite landslagskvaliteter och sådär på dig. Det är klart att ett mål man har är att kunna spela ett landslag någon gång. Men det är väl ingenting jag går och tänker på dagligen. Jag vill bara utvecklas och göra det bästa här i klubblaget och vinna titlar här. Hur är det med Storvretas form? Det är väl svårt att säga att den är bra nu. Den är väl trevande. Men vi tränar hårt och vi jobbar varje dag för att hitta tillbaka till formen. Och det ska vi göra fram till slutspelet. Gärna innan det. Det är Visby borta som väntar. Vad tror du vi kan förvänta oss där? Men vi försöker hitta tillbaka till grunderna nu. Har jobbat mycket med försvarsspel i veckan. Ska sätta det. Så får väl hoppas att det inte blir så mycket mål bakåt och väldigt många framåt. I slutändan, vad tror du krävs för ett nytt guld? Det är väl det vi jobbar på nu. Hårt slit, hårt jobb. Sätta försvarsspelet. Gör vi det, då räcker vi långt och vi vet att vi kommer skapa lägen i varje match. Så sätter vi dit dem och sätter försvarsspelet, då tror jag vi vinner guld i april.